Jag jobbar ideellt i klubben då, för jag tycker att det är kul. Tanken är att vi ska få alla barn att röra på sig och tycka att det är kul med idrott. Hej! Jag vill säga att träna Zlatan är enkelt, men träna såna här är faktiskt mycket, mycket svårare. Vad ska du bli när du blir stor? Jag ska bli en fotbollsspelare, jag är jättebra på att vara målvakt. Jag tycker att de ska hoppa på, men jag vet inte hur kan han klickas med det här att det ska lysas. Ja. Kom, vänta Ronja, det gör ingenting, du får vara här. Jag frågar om du får vara här. Det är att de kommer igång och tycker idrott är kul framförallt. Få en positiv upplevelse av idrott. Och förhoppningsvis så kan de börja kanske med andra idrotter när de blir äldre. Men du kommer aldrig sluta med fotbollen då? Nej. Inte ens när det är massa söta tjejer som vill kramas och pussas? Ja. Kommer du sluta då? Ja, jag kommer sluta. Med fotbollen? Ja. Nej. Vad är bäst, tjejer eller fotboll? Tjejer. Det är just det som är att många tycker idrott är ganska kul. Men när de blir 14, 15, 16 år så krävs det ibland av klubbarna att man ska träna så extremt mycket. Och då bör det finnas klubbar som kanske kan ha kvar ungdomarna när de, fast de bara tränar kanske en eller två gånger i veckan. Varför är det viktigt att de ska tycka att idrott är kul? Ja, av det skälet att det är bra för deras hälsa överhuvudtaget. De blir gladare, piggare. Och sen så vet man också att läs- och skrivinlärningen förbättras om man rör på sig mycket. Borde skolor ha fler idrottstimmar för att förbättra resultat? Som jag själv är matte, engelska och idrottslärare så tycker jag definitivt det. Och många gånger så satsar man för mycket på matte och de här pluggämnena. Det vore kanske mycket, mycket bättre att man gjorde någonting fysiskt. För då har också barn lättare att lära sig. De blir gladare, piggare. Vill du springa och gympa nu? Ja. Hej då.